Mitt namn är alltså Betty Tärning och jag är kognitionsvetare och forskare vid Lunds universitet. Och där jobbar jag i en grupp som kallas för The Educational Technology Group. Och väldigt, väldigt kort så forskar vi där på digitala läromedel. Och jag är här idag för att berätta om ett samverkansprojekt som finns mellan Lunds universitet och Malmö museum. Och jag har även mina kollegor med mig idag, så att ni får ropa om ni tycker att jag missar någonting här. Och det är ett projekt som berör hållbarhet i vardagen, kan man kort säga. Och miljöproblem och hållbarhet, det är någonting som man pratar väldigt mycket om i skolan idag. Och de här ämnena då, som miljöproblem och hållbarhet, det kommer in i väldigt mycket av de andra ämnena som man har, som engelska och matte och allt vad det nu kan vara. Så att prata om och jobba med miljöproblem och den här problematiken, det är någonting som våra skolelever är väldigt vana vid. Och det finns en sak då som kan vara lite svårt eller problematiskt med detta, och det är så att det är en sak att medvetandegöra problem kanske, men konsekvenserna av vissa miljöproblem kan vara svårare att liksom nå. Det är inte så lätt att se konsekvensen av vad händer om jag har lampan på tänd hela dagen till exempel, eller vad blir konsekvenserna av att jag inte sopsorterar plast eller papper till exempel. De här sakerna är lite svårare att nå konkret. Och här kommer då vårt projekt och virtual reality in. Och VR, eller virtual reality då, det är ju väldigt en lovande teknik för att just kunna visualisera saker som är svåra eller kanske till och med omöjliga att uppleva i vardagen. Det kan vara saker som att till exempel besöka planeten Mars, om man nu vill göra det, eller att liksom studera blodomloppet på nära håll. Eller som då i vårt fall att se konsekvenser av att man kanske inte sopsorterar plast till exempel. Och med VR kan man ju då skapa en första persons upplevelse så att det känns som att man faktiskt är där och då och väldigt nära det som händer. Och det finns ju väldigt mycket forskning som pekar på att VR är just väldigt engagerande och att man ofta blir väldigt uppslukad av det. Och det kan till och med vara så att man glömmer bort att det som händer i VR faktiskt inte händer på riktigt. Och ni som har testat på VR kan säkert vittna om detta också, att det faktiskt kan vara väldigt, väldigt engagerande och uppslukande. Så det här vill vi utnyttja för att skapa medvetenhet kring miljöfrågor och framförallt då konsekvenserna av miljöfrågor. Och 2018 så gick det en forsknings- och utvecklingskurs på Lunds universitet där en av projektgrupperna fick uppgift att ta fram just då en VR-upplevelse kring hållbarhet och miljö. Och det själva projektet hade sina rötter i den här nationella satsningen Wisdom då, som ni har pratat om här. Och som då syftar till att skapa en mötesplats för visualiseringar, vetenskapskommunikation och interaktivt lärande också. Och den här gruppen fick då uppgift att skapa en VR-prototyp som på sikt också då skulle kunna ställas ut på just Wisdom i Malmö. Och gruppen fick några nyckelbegrepp att jobba med. Det var just där då med hållbar utveckling och miljö som jag precis har tagit upp. De hade också integration som ett nyckelbegrepp eftersom man såg framför sig att den här tänkta målgruppen som kommer hit är av väldigt blandad etisk och socioekonomisk bakgrund. Man fick också inspiration som ett nyckelord eftersom man ville inspirera andra ungdomar som kommer hit att faktiskt också kanske vilja studera teknik i framtiden, något som ni också redan har tagit upp här. Och sen var då den tänkta målgruppen skulle vara ungefär 10-15 år och det skulle då vara i virtual reality som sagt. Och studentgruppen utvecklade en VR-upplevelse som de kommer att kalla för environment. Och väldigt kort beskrivet kan man säga att environment består av tre stycken delspel. Där i det första spelet så ska man sopsortera papper, plast och metall.
Och i nästa spel så ska man försöka spara så mycket energi man bara kan genom att stänga öppna kylskåpsdörrar till exempel, eller lampor som står och lyser, element som står på i onödan och så vidare. Och i det sista spelet så får man bygga ihop olika kraftverk som bygger på förnyelsebar energi. Så det är solkraftverk, vindkraftverk och vattenkraftverk. Och ni ska få se en liten kortfilm förhoppningsvis på detta alldeles strax. Men som jag sa innan så kan de här själva konsekvenserna av ett miljöproblem vara svåra att greppa. Så därför är också en väldigt viktig del av det här spelet är konsekvensfilmer som kommer efter de här delspelen, i alla fall de två första, för det sista finns det inget än. Men så vad händer då om man inte lyckas sopsortera plast till exempel? Och vad händer om man inte lyckas spara tillräckligt med el också? Och det kommer också konsekvensfilmer när man faktiskt lyckas med någonting. Så det finns både positiva och negativa konsekvensfilmer kan vi kalla det för. Och nu ska vi se då om tekniken är med oss. Jag kommer att visa upp en liten demofilm som den här studentgruppen själva gjorde för att då visa lite kort environment vad det gick ut på. Och det är en kort bit av det första delspelet där man ska sopsortera helt enkelt. Och de tre klipp från de tre negativa konsekvensfilmerna som dyker upp efter spelet. Ni får se om det är, och ni kan kanske få sänka lite och se hur högt det är här. Vi får se. Så här kommer man liksom in i själva spelet då. Det knackar på dörren som man får öppna. Och här är också det köket där man också sen sparar el genom att stänga av vatten och annat möjligt och spisplattor och vad det nu är. Och här kommer då det första sopsorteringsspelet. Ska man helt enkelt ta en kartong här nu och slänga i. Nu slängde de fel här. Ska vi se om plast går bättre. Det gjorde det. Så det går också på tid som ni ser om man ska lyckas eller misslyckas om. Så här har vi ett exempel på en första konsekvensfilm, väldigt kort nu, alltså där man misslyckats då och sopsortera tillräckligt med kartong. Här har man inte lyckats sopsortera tillräckligt med plast. Och här har man inte lyckats sopsortera tillräckligt med metall. Och det här är ju vin från den som spelar nu, så det är därför det är lite ryckigt. Och då blir också djur och natur blir väldigt ledsna när man inte lyckas med detta. Och om man misslyckas så får man testa igen. Och om man då klarade eller när man klarade så kommer då istället en positiv film upp. Som visar då en grönskande och glad natur och glada djur. Så då får man då se en sprudlande grön och härlig miljö istället. Som ni märkte och som jag hoppas ni hörde så fanns det inget språk i det här förutom jag nu som pratade då. Och tanken här var hos de studenterna som gjorde det här environment då var att alla då oavsett vilket språk man har som första språk ska kunna spela det här utan och kunna förstå då. Så det här blev ett väldigt, väldigt lyckat projekt och det fick väldigt bra respons från Malmö museum. Så det blev bestämt att vi skulle vidareutveckla environment vidare så att det skulle kunna finnas som en egen installation på Wisdom så småningom. Den här studentgruppen tog ett examen som de brukar göra och det var ungefär då som jag kom in i det tillsammans med mina kollegor. Så vi tog helt enkelt vid typ här där det här projektet slutade. Och vi började då när vi fick det här i vår knä kan man säga att göra en liten kort pilotstudie bara för att se hur faktiska användare interagerade med environment. Förstod de vad de skulle göra? Förstod de hur de skulle göra någonting? Förstod de syftet med själva spelet? Och kanske framförallt förstod de vad de här konsekvensfilmerna ville visa eftersom det var väldigt viktigt. Och vi hade en högstadieklass där som testade.
Och jag och en kollega, vi observerade och intervjuade väldigt många av de här. Och vad vi fick fram från detta var att det faktiskt, det var väldigt tydligt att det behövdes på något sätt talade instruktioner eller information som tar användarna vidare i detta. Och också behövde fixa till så att de inte fastnar på ett delspel. För vissa stod väldigt länge och klarade inte av att sopsortera till exempel. Så det här var någonting som vi kände att vi behövde fixa till för att det skulle kunna då stå som en egen installation i slutändan. Precis, för att det skulle kunna fungera som en standalone installation eller vad man vill kalla det, så behövde vi då se till användbarheten lite. Vi kan ju inte alltid vara där och hjälpa till, och det ska vara lätt att använda för någon som aldrig har använt det förut. Men vi vill ju också att man ska kunna samarbeta kring environment, eftersom som det ser ut så är det ofta en skolklass som kommer till museet. Och det finns tyvärr oftast inte tid att liksom en elev ska spela igenom hela environment, för det tar ungefär 20-30 minuter kanske. Vi behöver ha tydligare uppdelningar här mellan de olika delspelen, så att fler elever helt enkelt ska kunna spela igenom den här upplevelsen. Vi har med oss integration med det här nya arbetet. Vi vill fortfarande att upplevelsen ska vara tillgänglig för så många som möjligt, även om man inte har svenska som första språk. But what I like to touch is the white or pictures, your beautiful and on your profile. What else do you want to learn about LinkedIn? How to make that kind of LinkedIn profile? Förlåt, men nu vet inte om det är en fråga riktigt till mig eller om detta bara någon som har på ljudet i bakgrunden. Det var nog någon som hade på ljudet. Det var nog bara någon som var på. Okej. Ja, då fortsätter jag helt enkelt. Precis, vi har integration också med, som jag precis sa. En annan sak som vi jobbar väldigt mycket med nu också, det är ju pedagogiken, som också Karin och Jon tog upp lite i början här. Och i vår grupp, alltså The Educational Technology Group, så jobbar vi, eller vi forskar väldigt mycket kring lärande. Och det var därför väldigt viktigt för oss att vi inte bara skapar en rolig upplevelse eller ett roligt spel som finns här och som man sedan då glöms bort, utan vi vill bädda in den här VR-upplevelsen i ett slags pedagogiskt paket, kan man väl säga. Jag ska se om det händer någonting där. VR-upplevelsen blir som en del i en större pedagogisk helhet helt enkelt. Och vår tanke här är att ta fram då material som man kan jobba med innan och också efter man kommer hit, som då knyter an till den här VR-upplevelsen. Och på museet så är det också så att alla kan ju inte ta del och spela VR samtidigt, så därför vill vi också skapa en kompletterande rundvandring som då de som inte spelar får ta del av under tiden, och sen så byts man om och så vidare. Och det är det våra kollegor där på Malmö museum hjälper till med. Så utifrån de här utmaningarna eller önskemålen, och med också då den här första pilotstudien i ryggen där vi förstår att vi behövde någon slags talad information eller instruktion, så har vi utvecklat ursprungsversionen av environment lite. Och bland annat så har vi lagt till just det här talade instruktioner, information, så att de som spelar ska kunna lättare flyta igenom spelet och inte stanna upp och fråga vad de behöver göra till exempel. Och jag har en liten film här nu som jag kommer att spela som ett litet exempel på vad vi har gjort här. Börja med solenergi. Sätt ut solpanelerna och transformatorstationen i öknen. Där skiner solen nästan varje dag, hela dagen. Så här får man då lite instruktioner kring vad man ska göra så att man förstår det direkt. Och vi har instruktioner dels som riktar sig till mellanstadie och något som till högstadie, så det är lite olika språk helt enkelt. Och båda de här vill vi testa då. Du har nu lyckats bygga ett solkraftverk. Solen innehåller jättemycket energi som är bra att ta tillvara på. Och ett sätt att göra det är att använda solcellspaneler som du precis har byggt. Solcellerna omvandlar solens strålar till el på ett mycket miljövänligt sätt. Och solpanelerna som kraftverket består av kan faktiskt även producera elektricitet under molniga dagar, även om det inte är lika effektivt då,
Så här får man då också lite ytterligare liksom information kring då att bygga solkraftverk i det här fallet, som jag förhoppningsvis också att de lär sig någonting kring det, men det är också detta vi vill testa. Vad vi mer har gjort är också att vi har anpassat svårighetsgraderna för delspelen. Så för delspel 1 och 2 så misslyckas man alltid när man kör den första omgången. Och det här gjorde vi för att vi vill att alla ska få med sig åtminstone en negativ konsekvensfilm, eftersom det är väldigt viktigt. Och sen har vi gjort omgång 2, man testar mycket, mycket enklare, så att den här klarar man i stort sett alltid om man nu inte verkligen spelar sitt sämsta, sämsta, sämsta. Och det är också då för att de inte ska fastna på ett delspel, utan det ska komma vidare, det ska finnas ett flyt i det här spelandet. Vi har också gjort en tydligare uppdelning i 3 separata delar då med spelet, så att när ett delspel är slut så de som har headset på sig och hörlurarna får då höra att nu är det dags att lämna vidare till din kamrat som kommer efter, helt enkelt. För att se om de då lär sig någonting av det här VR-upplevelsen, så har vi också skapat ett litet test som de får fylla i både innan och efter de kommer till Malmö museum. Och vi har också börjat konstruera en frågesport som de då ska kunna jobba vidare med när de väl är tillbaka i klassrummet, för att på något sätt binda ihop alltihopa. Och våra kollegor då på Malmö museum har också skrivit ihop en ny rundvandring som bland annat tar upp miljöaspekter kring människans påverkan på haven. Som då elever som inte gör själva VR-upplevelsen får lyssna på under tiden. Och vi hade ju också väldigt tur att vi faktiskt kunde göra ett litet test på det här i höstas. Och då hade vi en ny högstadieklass som kom till Malmö museum. Innan de kom dit så hade de fått fylla i det här kunskapstestet som jag pratade precis om. Och det var lite för att se vilka förkunskaper hade de. Och samma test fick de också fylla i några dagar senare för att se, har de lärt sig någonting av den här saken eller upplevelsen som de gjorde på museet? När de väl var på Malmö museum så delade vi upp klassen i 2 halvor. Där då den ena halvan fick följa med Erik i det här fallet på en liten rundvandring i akvariet. Medan då den andra halvan var kvar och gjorde VR med oss. Och sen byttes de om, så båda fick testa på båda sakerna helt enkelt. Och de som gjorde VR, då hade vi 3 olika stationer uppsatta och de jobbade i grupper om 3. Där jag kan passa på där när jag ändå var i bild att säga att tiden snart är ute, Betty. Så elev 1 här fick göra delspel 1 och elev 2 delspel 2 och elev 3 delspel 3 och så vidare. Och sen så gjorde vi också lite intervjuer med dem efter att få se deras upplevelse helt enkelt kring detta. Och väldigt kort om resultatet så kan vi glädjande nog säga att syftet med då de här språkliga instruktionerna framgick, och det var väldigt, de frågade inte lika stor utsträckning vad de skulle göra eller hur de skulle göra någonting. Så det är ett första steg här i att kunna ha det som en egen installation på museet. Det var ett bra spelflyt, de fastnade inte på något delspel på något sätt, utan de tog sig vidare väldigt, väldigt bra. Vi måste jobba med det här med sladdarna. Som ni ser så hjälper de varandra att hålla i sladdarna, och det är någonting som de såklart inte ska göra. Så det här är någonting vi jobbar vidare med, så att de inte ska snubbla och så vidare. Av intervjuerna fick vi fram att eleverna tyckte att det var väldigt engagerande och roligt alternativ. Och de sa saker som att det blir mer verkligt och att det var mer engagerande och bättre när man själv fick utföra vissa saker praktiskt. Och det gällde även de som stod bredvid och tittade på sig, alltså inte bara de som hade headsetet på sig. Vad gäller den här pedagogiska förankringen så måste vi jobba vidare lite här. Det var en väldigt duktig klass och de kunde väldigt mycket redan innan, så att vi behöver ha kanske lite andra typer av frågor eller svårare frågor helt enkelt. Så i framtiden så tänker vi att vi ska göra ett användartest del 2 också då med mellanstadiet, så fort då den här pandemin förhoppningsvis bara försvinner snart. Och vi vill då testa mellanstadiet som jag sa, och när vi har fått all information på plats och vi tänker att det funkar, så ska vi också då översätta detta till olika språk helt enkelt. Vi har en lite svårighet för framtiden, det är att försöka skapa liksom en känsla av att vara
inne i spelet samtidigt som man också faktiskt samarbetar med de som står runt omkring. Så vi vill liksom inte att bara den som är inne i själva VR-upplevelsen just nu som har headsetet på sig är den som lär sig någonting, utan även de som är runt omkring ska förhoppningsvis lära sig någonting. Och det första vi tänkte göra det är helt enkelt få ut ljudet så att de andra också hör, så ska vi se om detta på något sätt blir väldigt rörigt eftersom det kommer fler grupper eller om det faktiskt kommer att funka. Och på längre sikt vill vi också skapa liksom med gruppsamarbeten så de som står vid sidan om faktiskt kan hjälpa till den som har headsetet på sig, att man på något sätt har någon interaktiv övning eller uppgift som man kan då hjälpa till med. Men det kommer till framtiden. Sist av allt vill jag bara tacka mina kollegor på Educational Technology Group, framförallt Jens som har gjort allt det tekniska egentligen här med uppdateringen. Och också Pontus, Ulrika och Erik på Malmö museum som ni har varit helt oumbärliga i detta. Och det är ni som står för allt det pedagogiska och praktiska vad gäller museet. Och kanske också sist men inte minst det största tacket till faktiskt de lärare och elever som är med och hjälper till här i testen. Och utan er så hade vi inte kommit framåt överhuvudtaget. Så tack till alla er. Och tack för mig.